Vad börjar vi med? Nu ska jag göra själva fonden till fisksoppan. Aha, och till den hackas morötter, fänkål, purjo, schalottenlök, vitlök och gul lök. Tårarna, nu kommer tårarna. Ska vi passa på att spela en sorglig scen? Vilken är den sorgligaste ever? Titanic. Oh, no, Jack. Please don't leave me. No, don't. Go. Nej, men bravissimo! Inte för att jag förstod vad du sa, men du var bra på det. Grönsaker åker ner i en kastrull och får fräsa långsamt i smör. Under tiden kan du väl ta hand om skaldjuren? Jag är bara ute efter kräftstjärtarna och klorna till själva soppan. Jaha. Men resten så... Vadå? Det ska få hamna i fonden. Och då menar Johanna inte i bakgrunden, utan i grytan. Men först åker kräft- och räkskalen in i ugnen. Hur länge? Så, 20 minuter ungefär i 225 grader. Och efter 20 minuter så hälls de ner i grytan. På med vitt vin och vatten. Mycket jobb det här. Du vet att man kan köpa färdig fond. Det känns tryggare att göra det själv från grunden. Och så vet man ju vad man får för smak. Bra. Och vad händer nu då? Så det ska liksom stormkoka och sen så ska det... Krympa ner till en koncentrerad fond. Aha. Det kändes som att de uppskattade. Det tyckte jag också. Men du kan inte vila på gamla lagrar, utan nu är det varmrättstime. Fisken ska ner i soppan. Först torsken. Kommer laxen. Fint. Kommer lite värme så den får koka. I med lite dill och så slevas det upp. Så i med skaldjuren och en klick aioli. Till bords. Redan. Nu är det klart. Vad bra. Till varmrätt saffransdoftande fisk- och skaldjurssoppa med aioli och hembakad sparlimpa.